hälsar oss. Mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Happy Wheels. Wow! Det var alldeles för länge sedan, men nu kör vi! Och jag ser att det är inte mycket som har förändrats på den tiden som jag har spelat. Vi har i toppen rope swing, bottle flip, objektfall, spinning course, 3D sword throw, bro, po, bro. Och deathball och såna grejer. Men det gör ingenting, vi kör dem ändå. Okej, åh jag var med så ni var... Ajajaj. Jag var ju med. Okej, så vi ska... men den där kan ju inte åka ner. Då får ju jag ont. Det där är inte skönt. Swingity, swangity, swingity, swangity. Åh, så jävla snyggt. Vänta nu då. Vänta va. Men jag tappar ju för fan mina ben. Okej, det gör ingenting. Vi behöver bara armarna. Okej, vi ligger åt det här hållet. Ja, benen, akta, förstör. Fucka inte upp det här för mig nu, benen. Okej, tillbaka på din plats. Fan, kom hit. Och vad gör vi nu? Vänta, var är jag? Vad håller jag i? Inte benet. Släpp benet. Varför hänger benet fortfarande med? Håll kvar. Vi nu. Grabba. Och släpp och vinn. Jag trodde jag skulle dö, men jag levde. Okej, bottle flip extreme. Vänta nu. Ska jag bara värma upp lite grann här. Vänta. Vänta nu, så ska jag bara... Har jag någon flaska här, eller? Det är det här. Nu. Nej, men nu. Lägg av. Okej, nu är jag redo. Och kolla nu när jag sätter alla tre på raken. Hej ho. Kolla nu när jag sätter den andra här på raken. Hej ho. Det räknas. Det räknas. 1, 2, 3. Jag är inte så jävla bra på dabba, ska ni veta. Nästa bana! Okej, jag är bäst, så jag kör hard. Okej, nej, vänta. Okej, det kommer, men hallå. Kör ner. Men det där är du och jag. Men jag ska klara hard. Vi här på Mattimum-kanalen kör alltid hard, för vi vet hur man gör. Wow, så ni var snyggt. Okej, ner. Jag lever död. Mål här. Här är mål. Ge mig mål. Nej. Ja! Wow! Vad har vi här då? Spinning course. Okej. Petter Niklas, kolla så att det är lugnt. Nu kan jag inte ens göra det. Okej, Petter Niklas, jag lämnar dig där. Du förtjänar att bli lämnad där av din egna far, alltså jag. Hur det... Wow. Borde verkligen de där snurra så där? Borde. Ja, nu kör vi. Fuck. Okej, Petter Niklas, ta med dig den här gången. Bara för att jag ska kunna ha dig som sköld. Okej, det gick bra. Bra, Petter Niklas. Bra. Petter Niklas, vad gör du? Du dödar din egen far, Petter Niklas. Kolla. Petter Niklas, högg du mig precis med en vass glasskärva genom ryggen? Inte okej. Okay. Petter Niklas, hur kommer det sig att jag har inga armar och du har två? Det är lite orättvist. Dela med sig. Eller snåla. Lite armlöshet får man tåla.
Okej, sådär. Bra, bra. Inte du, Petter Niklas. Alltså, jag säger till mig själv. Var tog Petter Niklas vägen? Skitsaksamma. Yeah. Woo. Åh, oh, vad nära det var att jag inte klarade det. Aha. Det här är... Det här är... Ja. Oh. Det var länge sedan nu, men jag tror att jag kan klara det här. Jag kan klara den här banan på första försöket. Se och lär. Jag är inte klar. Kan jag få komma loss här? Det vore jättebra. Det är jättebra för min teori då, om jag skulle kunna få komma loss här bara. Oh, där hände något. Vad var det jag sa? 0% tror jag på dig, Mr. Doodles. För jag klarade den på första försök, Mr. Doodles. Åh, men Samuel, jag hinner ju inte så. What the fuck is that? Okej, ta tag i minan och kasta den åt helvete. Ah, oh, nej, inte här. Ah, oh, jag lever! Jag lever! Jag lever! Jag lever! Jag har inga armar. Okej, vi ska inte skadas någonting. Inte skadas någonting. Inte skadas någonting. Det är inte att skadas... Ah, ja, det är... Sådär, ja! Ja! Jajamän! Fest! Woho! Oh, varför rycker jag sådant? Sådär. Bra att du är borta. Hej och hå. Ta den här. Okej. Det är omöjligt att nå henne där borta. Kom igen! Okej, nu är han död i alla fall. Nu... Ja! Nej! Där. Varför gjorde jag inte så där förra gången? Nej. Ah! Okej, måste ha mer svärd, måste ha mer svärd här. Och där klarar vi den banan. Den var klurig. Då var det dags. Tiden alla väntar på. Tiden då jag spelar en av era banor. Ni gör banor till mig. Ni döper dem till någonting med Mattinbum. Jag söker på Mattinbum och så spelar jag några av era banor. Dagens bana heter Mattinbum. Pogo Hard och gjord av professor AT555. Och här ser vi att vi är Stefan Stryltoppare. Vi har The Young Devil. Vi har Petter Niklas. Så det är en klassisk hoppa och få dem att vippa och dö. Scenario. Aj! Petter Niklas! Nu är det en liten bajskorv som sticker ut från min rumpa. Och jag ska doppa den på dig. Om du kom där. Nu fick du lite bajs på dig. Och här har vi Spearwoman som nu ska dö. Aha! Vad händer med mitt bajs? Nu är det helt fel. Okej. Okej. Nu har jag ett svärd som okej. Det där är inte samma bajskorv som jag hade förut. Nej. Okej, nu har jag två svärd upp i röven. Det är inte skönt, kan jag lova. Okej, nu har jag bara ett svärd, så det är lugnt. Vad har vi för motståndare som kan tänkas ta sig an? Eddie the Elf, du är Daddy the Elf. Okej, nu. Wow. Okej, nu kommer det gå illa här. Åh, jävlar, så snyggt. Fy fan, kan vi få en killcam på det där? Double kill. Okej, vi lever ganska bra än så länge. Inga bajskorvar, inga svärd i röven. Och det är bra. Det tycker jag är bra. Hej då. Hej ha. Akta, men nu har jag ett svärd i röven. Fuck you, Petter Niklas. Men vad i helvete, nu har jag ju den. Men Petter Niklas, ska du med här? Du kan ju ta bort ditt huvud ur min röv. Wow. Hallå. Hej, kul att du ska dö här över hela golvet. Yes. Fat Bernard! Hör du Bernard? Bernard, vad gör du? Nu ska du vara fan! Jag är lugn, det är inget det här. Det är inget, jag tar med mig den där. Nu har vi en bajskorv. Nu är det något annat som stiger fram. Hej och hallå, vad är, vad gör, vad?
Det här är sista försöket och det är gången vi klarar det. Sista försöket och gången vi klarar det på samma gång. Det passar ju, det är bra. Och det var tyvärr all tid som jag hade för Happy Wheels idag. Tack så mycket professor AT555 för att du gjorde den här banan till mig. Om du som tittar också vill göra en bana till mig, glöm då inte att namnge den någonting med Mattinbum så att jag kan hitta banan, så kanske jag spelar just din i nästa avsnitt av Happy Wheels. Men där var det tyvärr slut på den här videon. Om du gillar Happy Wheels och vill se mer, glöm då inte att skriva något fint i kommentarerna. Glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så, hörs nästa video. Ha det så bra och hej då!